Hallå, välkomna. Idag ska vi prata om Australienbrevet. Jag vet att det är väldigt många av er, mina trogna Instagram-följare, som har väntat på det här Australienbrevet. Men idag tar vi tag i det och kollar vad som är i. Det är ganska gammalt, det är flera månader sedan jag fick det, så jag har ju packat upp det och jag har kopplat in prylarna och det funkar mycket bra. Men för sakens skull så packar vi upp det igen. Oh, det är så skönt också för jag slipper stressa över de här 60 sekunderna på Instagram. Vi tar vår tid. Okej, okay, så här ser det ut. Dialgismo står det på den. Och det är en omvandlare. Den omvandlar från pulsval till tonval. Och innan vi kikar mer på exakt vad den gör och hur vi kopplar in den, så måste vi reda ut vad pulsval och tonval är. Så vi börjar med att kika på den här telefonen. Till att börja med kan man säga att pulsval är en äldre standard, tonval är en nyare standard. Och det här är då en lite äldre telefon, fingerskiva, som arbetar med den gamla standarden pulsval. Vilket innebär att när man drar i fingerskivan så skickas en mängd olika pulser. Så drar jag från ettan så skickas det en puls. Drar jag från nian så skickas det nio pulser. Men det bygger ju på att den som ska ta emot de här pulserna och skicka mig vidare i nätet vet vad pulsval är. Och i det här fallet så vet inte min router det. För det är min router som ska ta emot med pulserna i och med att jag har sån modern internettelefoni. Och routern har ingen aning om vad det är, alltså de pratar inte samma språk. Det enda språk som min router pratar, det är tonval. Så alltså, för att kunna ringa från en sån här gammal telefon så måste vi ha någonting som omvandlar från puls till ton. Och det hjälper den här prylen oss med. Och utan den så kan man ta emot samtal, det funkar jättebra, man får ton när man lyfter på luren, men det går inte att ringa. Vi kikar på lite andra telefoner så får vi ännu bättre känsla över pulsval och tonval. Okej, här har vi två telefoner. Tonval, pulsval. Perfekt när man vaknar upp på olika sidor av sängen. Kan man svara här. Ja. Man vaknar här. Okej, en lite närmare titta på tonvalstelefonen. Det här är faktiskt den enda tonvalstelefonen jag har. I övrigt så är de bara fingerskivtelefoner. De är mycket finare tycker jag. Den här är också ganska fin. Lite retro så. Tonval. Skicka toner istället för pulser. Och det hör man ju när man ringer. Så är det olika toner som skickas iväg. Och det kan min router förstå. Till exempel om du ringer kundtjänst och får olika knappvalsalternativ. Tryck 1 för det här, 2 för det här, 3 för det här. Då måste du ha en tonvalstelefon. Har du en pulsvalstelefon så kommer det inte att fungera. Du kan inte göra några val. Jag ringer min kompis. Johannes. Tänkte att han skulle svara. Hej Johannes! Ja just det, du har inte mitt hemnummer eller? Det lät så officiell när du svarade. Det var någon viktig människa. Jag tänkte ändå när jag svarade där. Det var ändå stort att du svarade. Det gör jag faktiskt. Det gör det, ja. Ja, jag spelar in Det min YouTube-film här. Ja, vad roligt. Ja. Men bytte du inte hemnummer en gång? Ja, jag har bytt. Ja, då. Ja. Eller jag var tvungen att byta när jag flyttade. Ja, så jag skulle, ja, det är ju inget bra nummer, men jag får leva med det. Jag pratar om pulsval och tonval. Ja, vad roligt. Jag ringde precis upp dig från min tonvalstelefon. Otroligt häftigt. Ja, jag har även lärt mig att lägga in snabbnummer, så du ligger på nummer 3. Nummer 3 ligger jag på. Ja. Ja, det ser jag som en ära. Ja, det är ganska fint. Det var det som var ledigt just nu då. Så att, ja, jag ska fortsätta. Jag tror att jag blir klar ikväll. Ja, men vad kul. Då ser jag fram emot att höra mig själv på YouTube.
Ja, det blir bra. Jag har YouTube-kanal. Ja. Ja, bra, vi hörs. Hej, hej. Ja, hej. Ja, inga konstigheter. En till pulsvalstelefon. En riktig backelit. Den är fin. Tung. Rejäl. Ja. Det här är favoriten just nu. Pulsval, såklart. Tänkte att vi kan ta och lyssna på hur de låter. Hej Google. Can you call this phone? Oh, the cream white beauty. Of course. Yes. Den är väldigt korta signalen. Det är kort. Ja, bäst så. Ja, jag höll på att glömma faxen. Den är faktiskt faktiskt också tonval. Ja, det är inte så mycket mer att säga om den. Den är sjukt ful. Det går inte att hitta en snygg fax. Det är en sån där riktig 80-90-tals grej. Allt var fult. Det är tråkigt. Trist. Nog om mina telefoner. Nu har vi koll på pulsval och tonval. Det vi behöver göra nu är att koppla in den här så att vi kan börja använda och ringa med pulsvalstelefonerna. Så står vi här i hallen, husets, lägenhetens hjärta. Till att börja med, sämsta placeringen av en router. Det är superdåligt. Precis i början av lägenheten, jättedålig wifi-täckning. Plus att alla som kommer hit stänger den här dörren och sen tappar allting anslutningen. För att det blir så dålig. Ja, signalen kommer inte ut. Men det är som det är. Det går bra. Det som är positivt. Det finns en patchpanel här uppe som man lätt kan fördela ut uttag till olika platser i lägenheten utan att dra en massa kabel. Så det är nice, det har jag gjort med mina telefoner. Så till vänster har vi vanliga TP-uttag, RJ45. Och sen till höger har vi två stycken telefonjack, RJ11. Och det jag har gjort här då att jag har en kabel, första uttaget, går till min fax direkt. Och sen så har det andra uttaget har jag delat upp till fyra uttag. Man ser att den här kabeln börjar här. Den avslutas med fyra stycken uttag. Så det är en parallellkoppling. Och de terminerar på olika platser i lägenheten. Och tre av de här är pulsvalstelefoner som just nu inte går att använda. För att routern fattar bara tonval. Så det behöver vi göra och koppla in den här då. Så det vi gör är att vi tar den här kabeln. Här har vi tre stycken pulstelefoner som vi skickar pulser. Vi stoppar in den här, vilket resulterar att alla våra pulser som vi skickar kommer att komma in i den här. Omvandlas, göras om till tonval. Och gå ut på andra sidan. Så att routern fattar vad den ska göra. Och helt plötsligt så kan vi ringa med våra pulstelefoner. Det är fantastiskt. Så. Vi går och provringer tror jag. Okej, tillbaka till sovrummet. Tonval, pulsval. Men nu har vi kopplat in våran omvandlare från pulsval till tonval. Så nu ska vi kunna ringa den här telefonen. Men sen, några grejer innan vi ringer. Den här omvandlaren, den har massa specialfunktioner som är rätt coola. Så den gör inte bara att man kan ringa då från 0 till 9. Utan den gör även att man kan ringa en stjärna och en fyrkant till exempel. Det kan ju behövas ibland. Och det gör den genom att de har lagt in en massa specialfunktioner. Så att om man håller in siffrorna i 2 sekunder så kommer man åt specialfunktioner. Så om man håller in 1 i 2 sekunder. Om man håller in 0 i 2 sekunder då blir det en fyrkant. Håller in 1 i 2 sekunder så blir det en stjärna. Håller in 9 i 2 sekunder så slår man senast in en nummer. Sen kan man även lagra nummer på 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så om man håller in 3 i 2 sekunder så kan man lagra ett nummer. Precis som att man kan lagra ett nummer på en sån, men det är lite lättare. Så det gör en gammal telefon att känna sig ganska modern. Så nu ringer vi upp Johannes igen. Jag har lagrat hans nummer på den här telefonen. Och sen växlar vi över till den så vi hör honom. Det blir bra. Vi kör! Håller in 3 i 2 sekunder. Ja, nu slås du. Nu gick det iväg en massa toner. Nu hör inte ni det. Tyvärr. Ni får lita på mig.
bara se när han svarar. Hej, vänta. Vänta en stund, vänta en stund. Okej, han har svarat. Då växlar vi över här. Vi ser om vi hör honom. Vi måste lägga på här först bara. Det är lite mäckigt. Hallå! Hallå, hej, nu hörs ni. Det hörs också väldigt bra. Ja, bra. Jag är typ klar med min YouTube-film. Ja, är jag på film nu eller? Ja, där. Ja, precis. Jag har lagrat ditt nummer på fingerskivan. Ja. Och så ringde vi upp. Och jag glömde att säga en sak. Vad är det? Och det är det här med standard i världen på fingerskivtelefoner. Lite intressant. Har du koll på det? Nej, det är faktiskt inte. Ja. Jag tror, eller som jag fattar när jag läser den här instruktionsboken, att Nya Zeeland och Sverige är de enda länderna i världen där nollan är först. I alla andra länder så är ettan först och nollan sist. Jäkligt märkligt. Ja. Ja, eller hur? Men det löser även den här omvandlaren, så den har, man kan ställa in vilket land man bor i och vilken standard man har, så den täcker upp allt. Den är helt fantastisk. Ja, svin bra. Vi får se om jag är nöjd med det här sista klippet, annars ringer jag upp dig igen. Ja, det tycker jag. Det är bra. Men kommer jag kunna titta här på YouTube sen, alltså? Ja, exakt. Exakt. Men om jag ringer upp igen, då får du låtsas som att du, jag är inte ringt. Ja, det är absolut det jag gör. Ja. Bra, bra. Ha det bra, hej.